så välkomna tillbaka. Vi har haft en glapp här under hösten. Men å andra sidan så rundar vi av året med någonting riktigt, riktigt bra. För att nu har vi tagit hit Aron Skog som forskar på Stockholms universitet. Så det är lite sådär, första gången vi går utanför basketvärlden. Men det är för att det är så väl värt att dela med sig av. Det här är en bok, en av flera som du har skrivit, va? Aron, den heter Motivera ideella. Och det är någonting som vi jobbar jättemycket med inom basketvärlden. Att motivera ideella och jobba vidare. Därför vill vi dela med oss av den. Jag kan varmt rekommendera den boken. Den här är min, men den finns fler att köpa. Och det kan vi prata om lite grann efteråt. Så jag tror att jag lämnar över till dig, Aron. Så får du berätta tankarna kring den här boken, helt enkelt. Varsågod, kör. Tack. Jättekul att få bli välkomnad in i basketfamiljen, sent om sidor. Jag ska prata lite om att motivera ideella, som har varit mitt forskningsområde några år. Och då kan man börja med att säga att motivera ideella, det kan ju låta som en paradox, det kan låta som en motsägelse. Är man ideell i en ideell förening som ledare eller förtroendevald eller någonting, då är man ju redan motiverad, eller hur? Ska man behöva någon annan som motiverar den? Det låter som en annan värld där man ska motivera folk. Men man kan väl säga så här då att även om man kommer in med ett starkt engagemang så är det inte säkert att det upprätthålls under en lång tid, utan det kan behövas stärkas, byggas på. Och man vet ju även att i vissa föreningar så kan ett starkt engagemang till och med hämmas av att det kanske finns någon ordförande där som beter sig dåligt. Det kanske finns dåliga strukturer i organisationen. Det kanske finns problem i gruppen. Det finns massa faktorer som gör att det här engagemanget kanske dalar. Då kan det vara bra att organisationen försöker att hitta sätt att stärka det igen. Vi kommer utgå från några frågor som jag har arbetat med under min forskning. Dessa frågor är då, vilka faktorer är det som får folk att engagera sig? Vilka faktorer är det som får vissa att stanna kvar medan andra hoppar av? Och vad kan ledarskapet göra för att stärka engagemanget? Eller i varje fall inte sänka det engagemang som redan finns. Hur låter det? Schysst. Så här kan det se ut ibland i styrelserummen, och i baskethallarna kan det kanske se ut så här också ibland om man inte får de här ledarna som man behöver. Och då kan man fundera lite grann kring vad beror det här på? Vad beror det på att vi inte lyckas fylla alla de här platserna, trots att vi vet att väldigt många människor är väldigt engagerade i de frågor som vi jobbar med. Det gäller ju hela föreningslivet, säkert inte minst idrott och basket. Och sådär. Då kan man fundera på så här, ja okej, okay, hur kan vi engagera folk, hur kan vi motivera folk? För man börjar med att tänka, vad kan vi göra, vad kan vi inte göra? Jag menar, det finns en hel del faktorer som gör att folk slutar engagera sig, som vi inte kan göra någonting åt. Till exempel åtaganden i deras liv som de har, andra saker som lockar. Vi kan liksom inte ändra människors livspussel, men vi kan jobba med ledarskapet, vi kan jobba med hur organisationen styrs. Så det är liksom, ni vet, man kan inte stoppa regnet, men man kan skaffa ett paraply, och det är paraplyerna som vi ska utforska här. Men då kan vi börja med ledarskap. Finns det överhuvudtaget ledarskap i ideellt arbete? Finns det ledarskap i, kan man säga att man utövar ledarskap liksom i en styrelse, eller kan man säga att man utövar ledarskap när man är idrottsledare? Ja, det är uppenbart att man gör det. Men vad är det i så fall för typ av ledarskap? Är det annorlunda än det ledarskapet som utövas på ett företag av en chef? Det kan man fundera på. Och det är många som jag har pratat med under mina intervjuer som jag gjort som har sagt just det, att de är skeptiska till ledarskap. Så här säger till exempel en som heter Sten. Han säger att ja, det här med ledarskap alltså, det är någonting jag har svårt för i det här sammanhanget. Det är något man sysslar med inom näringslivet. Problemet så här ute i landet är ju inte att vi har massor av människor som vill bli ledda eller leda själva. Problemet är ju överhuvudtaget att få några som drar föreningen vidare. Och då kan man ju inte säga att om man får i en styrelse, man får inte till sin uppgift att leda dem till att göra massa saker. Jag är glad för det de gör, om man får säga hur verkligheten är. Därför är det knepigt med begreppet ledarskap. Det hör inte riktigt hemma i en ideell förening. Vi jobbar väl ihop, och var och en sysslar med det den är intresserad av. Så den här inställningen, lite negativ inställning till ledarskap, finns i många föreningar. Det är möjligt att den inte finns i idrottsföreningar på samma sätt. Men jag vet inte, man kan fundera över ändå. Vad tänker vi om ledarskap? Hur utövar vi ledarskap här? Då kan man fundera på, vad är ledarskap överhuvudtaget? Så här säger en ledarskapsforskare som heter Peter Northouse.
Han säger, ledarskap är en process varigenom en individ påverkar en grupp individer att uppnå ett gemensamt mål. Känns det som en ledarskapsdefinition som vi kan använda även i basketvärlden? Absolut. Ja. Inte helt orimligt. Mm. Så där i ledarskapet kanske ganska likt det här företag, arbetsplats som Northouse har studerat. Men någonting kanske skiljer sig. Hur man påverkar, det kanske skiljer sig. Man har inte liksom det här piskorna och morötterna. Man betalar ju inte folk, i alla fall inte så mycket, så att det kan antas vara det som driver folk. Utan det är annat som driver folk. Och då måste man kanske leda på andra sätt. Och jag tror att en av de påverkansmekanismer som är viktig i ideellt ledarskap, det är just att kunna skapa engagemang. Att kunna få folk att bli engagerade. Att kunna motivera folk. Men det här är ju säkert helt basic för er som är i idrottsföreningar. Det handlar om att motivera och coacha och sådär. Men jag hoppas ändå att det finns någonting, några små guldkorn. Någonting som ni inte redan har tänkt på i den här presentationen. Som sagt, då undrar man om det är så att man behöver påverka. Man påverkar genom att motivera eller man motiverar genom att påverka. Då kan man fråga sig, hur påverkar man ideella att bli mer engagerade? Och vad säger då motivationsforskningen? Alltså jag ska prata senare om min studie som handlar specifikt om ideella föreningar och ledarskapet där. Men först ska jag säga några ord om motivationsforskningen så att vi har liksom någonting att bygga där på, en grund som vi kan. Så jag ska prata om en teori som heter självbestämmande teorin som jag använder mig av i min forskning när jag studerade de här frågorna. Och den bygger ungefär på antagandet då att för att vi ska vara motiverade måste våra grundläggande psykologiska behov vara tillfredsställda. Så vi har alltså grundläggande psykologiska behov, menar den här teorin, som på engelska även heter self-determination theory. Så de begreppen kan användas, ibland säger man self-determination theory, ibland självbestämmande teorin, det är samma sak. Bara som ni vet om ni stöter på det i framtiden. Det finns grundläggande psykologiska behov enligt den teorin. Och det är tre stycken. Det kan låta väldigt lite. Vi har väl många behov, tänker man. Men här har man liksom försökt klumpa ihop behoven så att de blir tre stycken som är väldigt allmänna, som man kan jämföra. Då är det behovet av att känna samhörighet. Alltså att inte vara en kloss som är utspridd. Eller att vi inte bara en massa klossar som är utspridda över golvet. Utan man vill vara klossar som är ihopbyggda för ett fint hus. Så man vill göra någonting tillsammans. Känslan av samhörighet. Sen så är det upplevelsen av att vara kompetent. Man har verktygen i sin verktygslåda. Det är ett behov som de här forskarna som har kommit fram till det här menar att folk har. Och det tredje behovet är att kunna flyga som en ballong fritt. Att kunna bestämma själv. Att kunna vara med och påverka hur man ska arbeta. Eller vad man ska göra. Det här gäller ju hela livet då. Men enligt den här teorin då att hela tiden i våra liv behöver vi känna det här. Friheten och autonomin som vi pratar om. Och om de här behoven är tillfredsställda, då kommer vi att känna en slags inre motivation. En slags inre driv, ett slags, ja, det här engagemanget som vi pratar om i ideellt arbete. Och då kan man ju säga, ja men vad finns det för annan motivation där? Jo, det finns ju det här som vi brukar kalla yttre motivation. Om vi säger yttre motivationen, det här. Det är liksom när man gör någonting för att man känner ett yttre tryck på sig. Någon annan vill att jag ska göra det här. Jag kanske får betalt för att göra det. Jag kanske är rädd för att bli straffad på något sätt. Det handlar väldigt mycket om konsekvenserna. Men nu så går vi hit. Då är det inre motivation. Då är det det här. Man känner att det är lustfyllt. Det är roligt. Man kanske har ett engagemang som ligger i linje med ens värderingar. Så det är viktigt att göra saker. Då är det mer inre motivation. Sen så är det förstås inte bara det ena eller det andra. Man kan säga att det är en skala från mera inre motivation till mera yttre motivation. Och man kan känna både inre motivation och yttre motivation samtidigt. Och det är extremt komplicerat som allting. Men det är ändå bra att ha den här distinktionen. För att då vet man vad man ska sträva efter. Vilken typ av motivation tycker ni vi ska sträva efter i våra föreningar? Den yttre motivationen eller den inre motivationen? Vad ska vara ett riktmärke? Inre. Den inre, eller hur? Mm. För det är det som blir hållbart i längden. Särskilt i en ideell förening, kanske även på en arbetsplats, men i en ideell förening så är det tydligt att det är det som är mest hållbart. Så det är det vi vill skapa. Och då frågan, hur skapar man det? Först måste vi ställa oss frågan, hur kan vi se på det här i det ideella arbetet rent konkret? Nu står det self-determination theory på engelska där, så då har ni fått se båda. Men om vi säger att den ideelle
alltså idrottsledaren eller styrelseledamoten eller vad det nu är, upplever sig ha tillfredsställande och stödjande relationer i arbetsgruppen eller i, ja, vad det nu är, liksom, sammanhanget, i laget eller något, då så är det här behovet av upplevd autonomi tillfredsställt. Och om den ideelle tror på sin egen förmåga att bidra till arbetet för att uppnå föreningens mål, då är behovet av upplevd kompetens tillfredsställt. Det behöver alltså inte innebära att personen är kompetent, utan att personen känner sig kompetent. Det är det som är viktigt. Det finns ju många som är väldigt kompetenta men inte förstår det. Och andra som tror att de är väldigt kompetenta men inte är det. Men i det här fallet så handlar det om att man tror på sin egen förmåga. Och sen till slut då. Den ideelle upplever sig att kunna styra sitt eget arbetssätt med utgångspunkt i sitt personliga engagemang. Då är behovet av upplevd autonomi tillfredsställt. Jag skulle be er om en sak. Att ni utgår från era egna erfarenheter av ideellt engagemang och funderar själva. Bara ett ögonblick. Vilka av de här behoven är eller var tillfredsställda när ni själva har varit ideellt engagerade i en förening? Ni föreställer er ett sammanhang som ni har varit i eller är i. Ni kan föreställa er flera sammanhang, men det är lätt att man har någon bild framför sig i alla fall. Så föreställer ni er ett annat sammanhang där ni inte var motiverade. Ja, ni utgick ifrån att ni motiverade er första. Men föreställ er nu ett sammanhang att ni inte var motiverade. Är det någon av de här behoven som inte var tillfredsställda? Så kan man fundera lite grann på, man kan analysera situationer där man har varit mindre motiverad, man har tappat lusten. Vad var det du föll på? Var det att samarbeten fattades? Var det att känslan av att vara kompetent fattades? Var det att känslan av frihet fattades? Det kan vara bra att fundera över. Sen så kan man gå vidare till andra som har varit omotiverade. Personer i sin styrelse, ledare i laget. Vad hände med dem? Varför hoppade de av? Var det här som du föll på? Var det här du föll på? Eller var det där du föll på? Eller alla? Eller ingen? De kanske var jättetillfredsställda alla de här behoven. De kanske hoppade av i alla fall. Vem vet? Men troligtvis så kan man åtminstone hitta att någon av de här kanske brast. Det är verktyg som jag tror kan vara väldigt värdefullt att bära med sig. Du frågar, hur leder man? Om det nu är så där att människan fungerar så, människans motivation fungerar så, hur ska man då kunna leda någon? Hur kan man utöva en motivation och ledarskap då utan piska eller morot? Ni vet, piskan och moroten, man har den här åsnan som drivs framåt i en kombination av locka med saker, hota med saker. Det förekommer ju även ideellt arbete, att ordförande och ledare i olika sammanhang använder sig av de här metoderna. Man lockas, lite skuldbeläggande, lite sådär. Jag vet inte, man har inte samma incitament som modeller som i arbetslivet. Men det förekommer ändå att ledarskap med piska och morot. För folk är så vana vid det. Men jag skulle hävda då att man ska försöka hålla sig borta från det. Man ska inte leda så här ideellt arbete. Och jag tror vi är överens om det. I alla fall på så sätt att när jag frågade, är det yttre motivation vi ska ha eller inre? Då sa i alla fall några av er inre. Det var ingen som opponerade sig mot det. Och om vi då ska försöka utveckla ett ledarskap för inre motivation, då är det ett ledarskap utan piska och morot. Vi måste göra någonting annat. Och då är det frågan, vad ska vi göra? Så det ska jag berätta för er nu. Jag ska berätta om några tekniker som man kan använda för att tillfredsställa de här tre behoven. Hur låter det? Fantastiskt. Då ska vi köra. Vi börjar med samarbetsbehovet. Hur tillfredsställer vi det? Självklart ett varmt och respektfullt bemötande. Alltid. Grunden. Har man inte det? Ja, det kan fungera i alla fall. Men det är betydligt större sannolikhet att det fungerar om man börjar där. Men inte bara vara snäll mot folk, utan lyssna aktivt. Lyssna aktivt. Var intresserad av de personerna som ni har att göra med. Det är ett aktivt lyssnande. Inte bara höra, utan lyssna. Bekräfta. Visa. Ni har lyssnat. Och även bekräfta andras perspektiv. Alltså även om de säger något ni inte håller med om. Alltså bekräfta att ni har förstått. Så att de känner sig lyssnade. Jätteviktigt för just det här behovet av samhörighet. För att man ska känna att man hör ihop på något sätt. Att man inte är utanför. Sen kan man tycka olika och sådär. Men att man ändå lyssnar på varandra och respekterar att man har olika åsikter. Det är det handlar om.
Och ett emotionellt stöd, om man är ledare och ger någon en uppgift. Då säger man att det här är din uppgift, men vi är i samma båt. Vi gör det tillsammans. Du kan ringa mig om du behöver hjälp. Ett emotionellt stöd alltså. Ett klargörande av roller, superviktigt också. Många konflikter beror på att saker faller mellan stolarna. Vissa uppgifter är roligare, andra är tråkigare. Är det oklart vem som ska göra vad? Då kommer liksom folk att vilja göra de roliga. Försöka få andra att göra de tråkiga. Städa toaletten, jättetråkigt. Folk kommer undvika det. Om det inte är tydligt vem som gör det. Man roterar kanske. Första veckan är det du, andra veckan är det jag. Då är det klart med rollerna. Vi behöver inte ha kommit en konflikt kring det. Så att det är en sak som man som ledare kan se till att det är tydligt vilka roller det finns. För att undvika de här konflikterna som leder till bristande samhörighet. Andra konflikter kan vara bra. Men just den typen av konflikter som beror på otydlighet. De är dåliga för samhörigheten. Sista då. Stärkande av den gemensamma identiteten. Att känna att vi är i samma lag. Vi är i samma grupp. Vi har liksom en tight grupp där vi tycker om varandra. Vi har personliga relationer. Det är inte bara att vi går på styrelsemöten. Utan vi kanske äter middag tillsammans ibland. Vi är kompisar. Vi gillar varandra. Vi har tröjor som det står lagets logga på. Då har vi en gemensam identitet. Det stärker samhörigheten. Vi ska gå vidare till kompetensbehovet. Hur får man folk att känna sig kompetenta? Man ger positiv feedback naturligtvis. Det är ju givet. Det är alltid det första. Man utnyttjar folks starka sidor. Man ser, vad är folk bra på? Vad är ni bra på? Vad vill ni göra liksom? Och så låter man dem göra det de är bra på. Men samtidigt, inte bara göra det, utan fokusera på lärande och utveckling. Alltså låta folk göra det de inte är bra på, så de kan bli bra på något nytt. Och då kanske man behöver ge en annan typ av feedback, en konstruktiv kritik. Så man kan inte bara ge positiv feedback. Men att man måste balansera mellan dem så att det blir både och. Och det här vet ni ju också mycket väl. Jag tror att i idrottsrörelsen så tror jag att man har mera tankar kring de här sakerna än i vissa andra föreningar. För det finns så mycket inbyggt i coachandet, liksom, tänker jag i alla fall. Eller det här rätt? Ja, så att jag tror att det här har ni tänkt på säkert väldigt mycket. Men det kan vara bra att bli påminn om. Tydliga ramar och mål är jätteviktigt för att kompetensbehovet ska uppfyllas. Alltså att det är tydligt vad som förväntas av en. För är man osäker på vad som förväntas av en, då är det lätt att känna sig värdelös. Osäker på sin egen förmåga. Så det är jätteviktigt för kompetensbehovet. Höga förväntningar. Alltså, det här kan missförstås. Inte orimliga förväntningar. Utan förväntningar som... Alltså snarare helt enkelt att den som är ledare, visar att den tror på personen. Alltså jag tror på dig. Det vet man i skolan. De elever som läraren har höga förväntningar på, de tenderar att prestera bättre. På grund av lärarens förväntningar. Alltså det är sådana sociala mekanismer som är jätteviktiga. För att ha höga förväntningar på folk, det är, då kommer de prestera bättre. Men sen så kommer ju naturligtvis, de måste ju få tillgång till resurser och material för att kunna uppfylla de förväntningarna. Annars så blir fallet bara högre. Så att liksom, höga förväntningar, det måste kombinera med tillgång till resurser och material och tydliga ramar och mål. Man kan inte ha höga förväntningar och otydliga ramar och mål. Det blir galet. Så det är lite saker man kan göra här för att tillfredsställa kompetensbehovet. Slutligen tillfredsställa autonomibehovet. Ja, det handlar ju förstås om att uppmuntra initiativ. Alltså, säg hellre ja en gång för mycket än nej en gång för mycket. Och man kan också ge valmöjligheter i arbetet. Alltså, vill du göra det här, eller det här? Allt det här behöver göras. Välj något som du tycker är roligast. Då tenderar folk att vara mer motiverade. Istället för att man bara säger du måste göra det här. Och tydliggörande av arbetets syfte, då kan man, även om det är något som är en tråkig uppgift, om man visar varför det är viktigt att den uppgiften blir gjord, då blir det lättare att göra den frivilligt. Välkomna kritiska synpunkter förstås, om någon tycker att det ändå är en onödig uppgift, så måste man kunna ta att någon tycker det och kunna ta en diskussion om det. Och icke-kontrollerande kommunikation handlar just om att inte säga det här måste göras. Det handlar ju lite om samma sak som vi har pratat om. Utan förklara varför det behöver göras. Vilka konsekvenser det får om det inte görs. Vädja till att folk ska göra saker frivilligt helt enkelt. Och det här kanske kan vara lite kontroversiellt i vissa sammanhang. Alltså att undvika belöningar, straff och jämförelser. Och det kanske inte går i ett basketsammanhang. Jag vet inte. När det bygger så mycket på tävling, jämförelser. Så det kanske är inbyggt att det måste finnas en del sånt. Så, men man kan fundera på vad det gör med människor. Med jämförelser, belöningar, bestraffningar. Alltså, det finns en tendens att man faller in i att det blir en slags yttre motivation. Man motiveras bara av att få mest poäng. Bräcka de andra. Liksom. Det kan vara bra, en bra drivkraft.
Men det kan också göra att man kommer in i det här yttre. Alltså att man inte kommer, att man faller ut ur det inre. Så att det kan vara någonting som kan vara värt att fundera över. Sen kan man fundera på vad är en belöning då? Kan ett leende vara en belöning? Ja, i så fall så ska man ju inte undvika det. Men det är liksom vissa speciella, väldigt materiella, tydliga belöningar. Att man, om folk gör saker bara för belöningen, då hamnar man i yttre motivation. Och då kan det här autonomibehovet tappa. Alltså man kan förlora autonomibehovet. Och då kanske man inte får en lika mycket av en inre drivkraft. Här har jag presenterat ett antal olika saker man kan göra för att tillfredsställa de här olika behoven. Det här behöver förstås översättas till verkligheten. Det här är ju väldigt abstrakt. Man måste ju liksom konkret säga, ja, vad innebär det här i den här situationen med den här personen? Så det här är ingen, går inte bara att kasta de här orden på folk, utan man måste, det här är saker man måste träna på. Men det kan vara bra att ha en karta så man vet vad man ska börja träna. Och då kan man fråga sig själv här, och det vill jag att ni ska göra. Vilka tekniker använder ledarskapet och andra i föreningen? Han missade sitt i där. Bara så ni vet. Ni får stå ut med det. Vilka tekniker skulle ni kunna utveckla ytterligare? Fundera bara helt själv i er ensamhet. Om det blir lättare att tänka, vad gör jag? Vad gör jag inte? Och så om ni lyckas pinpointa några av de här som ni tycker att ni absolut inte gör. Ni har aldrig tänkt på att man skulle göra de här. Men det kanske kan vara värt att pröva. Då kan ni liksom ta dem och, ja, det är det här som jag ska fokusera på. Det är det här jag ska fokusera på nästa vecka. Eller nästa vecka. Eller i min förening. Det är det här som jag ska försöka få folk att, andra i föreningen att göra. För att utveckla ledarskapet. Och ni som sitter på en sån här mer strategisk nivå. Kan man ju se. Vad behöver man allmänhet jobba på ute i föreningarna? Vad verkar saknas? Så kan man försöka liksom hitta sätt att implementera det. Utbilda i aktivt lyssnande kanske. Vad vet jag? Nu så ska jag gå till nästa del av föreläsningen. Nu ska jag berätta om min egen forskning. Där jag har utgått från det här ramverket. Där jag har intervjuat styrelseledamöter, ledare i olika föreningar. Massa olika föreningar i olika sammanhang. Jag har intervjuat dem och jag har frågat dem om deras utmaningar i arbetet med att leda sin förening. Och jag har i intervjumaterialet så har jag letat efter deras antaganden, deras resonemang, vad de tänker om följande frågor. Vad får folk att stanna kvar i en förening? Vad får folk att lämna en förening? Vad kan ledarskapet göra för att stärka motivationen? Jag har inte ställt de här frågorna till folk, utan jag har frågat dem bara i allmänhet om vad de tycker är svårt. Och i det har jag försökt identifiera antaganden de gör. Är ni med på min metod? Mm. Det är människosyn liksom. För ledarnas människosyn påverkar ledarskapet. Är mitt antagande. Jag har varit ett detektiv då, kan man säga, som har gått igenom de här människornas tankar och idéer. Kan man fråga sig först förstås, vad tror man själv? Vad tror du? Sen kan man fråga sig, vad tror jag? Det är det vi ska fokusera på nu. Vi har inte så mycket tid. Hade vi haft en lång workshop så hade ni kunnat berätta. Men nu så har vi bara 7-8 minuter kvar. Så att nu kommer jag att berätta vad jag tänker om det här. Vi börjar med Gudrun. Så här säger Gudrun. Folk kommer på styrelsemötena, men de gör ingenting. De tar inte på sig något. De bara kommer på styrelsemötena. Och det tycker jag är väldigt tråkigt. De går runt och tycker att andra ska fixa allting. Känner ni igen? Ja. Mm. Har ni träffat Gudrun? Ja. Har ni varit Gudrun? Ja. Vi vänder oss till tittarna. Har ni träffat Gudrun? Har ni varit Gudrun? Det är okej om ni har varit Gudrun, för att så här blir det. Men vi ska försöka se till att det inte blir så här i framtiden. Vad har Gudrun för antaganden om människor? Vad har hon för människosyn? Vad har hon för ledarskapssyn? Vad har de andra som hade liknande påståenden, liknande erfarenheter för människosyn? Jag insåg att man kunde förklara de här antagandena på olika nivåer. Vissa menade att bristande engagemang låg på individnivån. Det handlade om att folk var lata, trötta, fega, någonting. Andra pratade om att det var på gruppnivån. Ja, men gruppdynamiken funkar dåligt. Dåliga strukturer. Vissa pratade om att, ja, det är dåliga strukturer, men det är på organisationsnivån. Vissa pratade om att det var samhället. Eller de flesta pratade om att det är samhället, att folk har inte tid längre. Bara att man kan se att det finns olika sätt att förklara samma verklighet.
nu ska jag berätta om ett sätt som jag delat upp det här på. Fyra olika sätt att resonera. Livspussel, det handlar ju om samhällsfaktorer. Folk har inte tid, de måste mycket i sitt livspussel. Sakfrågor, det är mera, nej men det viktiga är ju om man brinner för en sakfråga och får, eller brinner för basketen eller brinner liksom för något specifikt. Får jobba med det, då blir man engagerad. Får man inte det, blir tack man engagerad. Gruppdynamiken, det är ju lite mer det här med relationerna, arbetsstrukturen, sådär. Funkar den bra, funkar den dåligt, det är en viktig faktor. Beslutsprocesser, det handlar om ja, mera organisationsnivån, demokratin och sådär. Nu ska jag spida igenom de här på några minuter. Livspusslet i fokus. De som pratade så här, vi hoppar förbi citatet här. De som resonerade så, att det var livspusslet som hade sakerna och som var viktiga. De sa att det som främjar motivationen är att få ihop de olika bitarna i sin tillvaro. Varav det ideella arbetet är en. Och det som hämmar motivationen är att känna stress och att man inte hinner ta på allt man kan ta på sig. Och då, om det är så, då funkar ju ledarskapet så här. Då ska ju ledarskapet anpassa efter individens förutsättningar. Man kan ha Skype-möten, man kan ha mer avgränsade små uppdrag så folk känner att de har tid. Och så vidare. Sånt. Man kan ha anställda som gör grovjobbet. Det är en typ av ledarskap. Men det finns andra typer av ledarskap. Om vi sätter sakfrågorna i centrum, då har vi ju de här eldsjälarna som ideal. De som alltid hinner med lite till. Och de hinner med lite till, inte för att de har flera timmar på dygnet, utan för att de prioriterar. Hur får vi folk att prioritera? Jo, vi låter folk göra det de är intresserade av. Idén här är alltså att det som främjar motivationen, det är att få jobba med frågorna man är personligt engagerad i. Det som hämmar motivationen, det är att hjärtefrågor nedprioriteras och man inte får jobba med det man brinner för. Ledarskapets uppgift blir då att utgå från individens engagemang i sakfrågorna och ge stor frihet, förstås. Ett annat ledarskap, ganska likt men annorlunda, lite annorlunda. Båda de här två ledarskapsstilarna fokuserar på individen väldigt mycket. Nu ska vi gå in på två ledarskapsstilar som fokuserar på gruppen. Ibland är det ju de personliga relationerna i gruppen som gör att man blir engagerad. Det som händer mellan mötena snarare än det som händer på mötena. Det som händer i fikarummet, eller hur? Och då, jag ska bara säga att det gör inte om du drar över lite grann. Jag drar över lite grann. Ja, så gör det. Vi vill att du täcker hela området. Mm, det gör jag. Tack. Okej, då kan jag dra ner tempot. Ja. Men här har vi alltså... ja, de sociala relationerna, det kan stärka engagemanget. Men dåliga sociala relationer kan ju också då förstås sänka engagemanget. Så om man känner att man inte får vara med, då kan man tappa engagemanget trots att man är jätteengagerad i frågorna, trots att man har jättemycket tid. Så här har vi ett antagande om att det som främjar motivationen, det är att vara en del av en grupp och ha en tydlig roll och ett tydligt ansvar. Det som hämmar motivationen är att känna sig otrygg då, man är exkluderad. Man kanske är osäker på sin roll i gruppen, hur arbetet går till och sådär. Vem som gör vad. Och det som blir ledarskapets uppgift då är ju att inkludera, skapa samhörighet, ge tydliga regler för det ansvar. Sånt där. Mm. Gruppnivån där. Men nu ska vi gå till den sista förklaringsmodellen. Och det handlar ju om att det är makten, det är beslutsprocesserna, det är demokratin som påverkar motivationen. Och här blir antagandet att känna delaktighet och inflytande i beslutsprocesser. Det är det som främjar motivationen. Folk blir mera benägna att göra att engagera sig, utföra beslut som de själva har med och fattat. Det är ett antagande här. Och ett antagande av vad som hämmar motivationen, det är att man blir kontrollerad och att inte kunna vara med och påverka. Då tappar man engagemanget. Och om det är så, då blir ledarskapets uppgift att organisera diskussioner och demokratiska beslutsprocesser. Här ser vi en elefant. Ett antal blinda män och en elefant. Vad har det med saken att göra? Nu ser du olika saker. Exakt. Precis som med de här olika sätten att se på motivation. Den ena elefanten kommer till svansen, tänker att det är ett rep. Den andra kommer till ett ben, tänker att det är ett träd. Och det är först när de pratar med varandra som de kan se hela bilden. Och det är det som är viktigt. Här kan vi se hela bilden. Här är ett massa faktorer som främjar, faktorer som hämmar, saker som ledarskapet ska göra. Då kan man fundera på,
Är det inte bara att göra alla de här sakerna då? Anpassa efter individens förutsättningar, ge frihet, skapa inkludera, skapa samhörighet och skapa demokrati. Ja, då kanske man har kommit ett steg i rätt riktning när man bara fattar att man behöver göra alla de här. Men det är inte säkert man fattar det. Man kanske tror att det bara handlar om den här, eller bara handlar om det här. Och då kan man fundera från sin egen förening. Vilket sätt att resonera känner du igen från din egen erfarenhet? Eller vilka olika sätt? Många som jag pratar med, de känner igen flera av de här. De känner just igen alla de här. Och då kan man fråga varför? Hur kan det komma sig att man känner igen alla? Varför behövs alla de här? Alltså är ni med? Om man fortsätter vara detektiv och försöker förstå, vad det beror på? Och då ska vi gå tillbaka till self-determination theory. Med de här tre behoven. Minns ni dem? Mm. Så nu ska vi försöka sätta ihop den här modellen. Olika sätt att resonera kring engagemang. Olika sätt att leda. Vi ska sätta ihop det med de här tre behoven. Som självbestämmande teorin säger att alla människor har. Då ser vi var de hamnar. Ledarskapet är ju livspusselmodellen. Det verkar ju handla om att stärka kompetensbehovet. Genom att motverka stress. Alltså få folk att inte bli stressade. Inte hoppa av därför. Det är ganska simpelt så. Här har vi ledarskapet i sakfrågeresonemangen. Ni vet eldsjälen som står i fokus. Då handlar det om att stärka kompetensbehovet också. Genom att låta individen göra det den är bra på. Men också stärka autonomibehovet. Genom att låta individen välja. Det får man inte med lika mycket där. Så här är fokus på kompetensbehovet. Här är fokus på både kompetens och autonomibehovet. Det här demokratiska synsättet. Att vi ska ha demokratiska beslutsprocesser. Där kan man se att där tillfredsställer vi också autonomibehovet. Genom att ge delaktighet i beslutsprocesserna. Såklart. Men vi verkar också tillfredsställa samhörighetsbehovet genom det demokratiska samtalet där man lär sig lyssna på varandra och se varandras perspektiv. Här borta gruppdynamikperspektivet, här verkar vi också tillfredsställa samhörighetsbehovet naturligtvis genom att vi arbetar med gruppprocessen på olika sätt. Och vi verkar också tillfredsställa kompetensbehovet genom mötesteknik och olika strukturer. Så här ser vi liksom att ja, men skälet till att vi behöver alla de här perspektiven är kanske att vi har olika behov. Vi har alla de här olika behoven och vi måste tillfredsställa dem på olika sätt. Så där har vi det. Där har vi förklaringen då. Men då kan man fråga sig, aha, är det bara att göra alla de här sakerna samtidigt då? Ja, det är bara att göra det. Men man måste göra det med fingertoppskänsla. För ibland så hamnar de olika ledarskapsstilarna i konflikt med varandra. Vi kan se här. De här två stilarna, de har ju mycket att göra med att utgå från individen, lyssna och anpassa efter individens önskemål och förutsättningar. Men här nere, här har vi mer arbeta tillsammans. Alltså att alla ska göra någonting tillsammans. Vi ska ha gemensamma förhållningssätt för att dra åt samma håll. Och de här kan ju komma i konflikt med varandra naturligtvis. Och det kan finnas olika positioner här. Här har vi en till skala. Att undvika styrning, det verkar vara fokus här när vi låter eldsjälarna vara fria och vi skapar demokratiska val. Vi försöker att inte styra folk för mycket, inte för mycket toppstyrning. Låta folk vara med och bestämma. Decentralisera beslut, makt och handlingsutrymme har jag pratat om här. Men här borta, här har vi ett aktivt ledarskap. Ledarskapets styrelsen ska ta initiativ och ansvar för att saker ska hända, helt enkelt. Och de här kan ju också hamna lite i konflikt med varandra. Det går att göra båda samtidigt, men de kan krocka. Så att, här är, det uppstår ledarskapsdilemma hela tiden när vi försöker leda på det här sättet med den här balansen. Och det är utmaningen, men det är det vi måste kunna hantera. Och då kan man fundera på vilka ledarskapsdilemman kan du identifiera i din förening. Ja, och hur kan vi liksom tillsammans hitta ett sätt att överbrygga de här ledarskapsdilemmana genom att skapa en dialog där vi kan inse att det här både är en nia och en sexa. Eller hur? Mina så här rent konkreta rekommendationer då är att vi lägger lite tid på att organisera samtal om vad som motiverar människor för att komma till en gemensam bild och ett balanserat ledarskap. Det här kanske tar lite tid, men man kan ta ett steg bakåt för att kunna ta två steg framåt. Jag menar också att man ska öka kunskapen om olika sätt att skapa bättre förutsättningar för motivation. Till exempel genom att läsa böcker om det här. Eller på olika sätt studera de här frågorna för att de här samtalen ska bli lite mer kvalificerade. Och sen kan man också förstås välja in styrelseledamöter eller ledare i sina föreningar som redan har kunskap och intresse för de här frågorna. Inte bara sakfrågorna.
så ta en titt på vad vi har gått igenom. Tre behov, ett antal olika sätt att resonera kring engagemang, lite elefanter, lite dialog. Sen ska, hoppas jag att ni ska ta med er några av de här verktygen och jobba vidare med dem. Men även att ni ska ta med er det här detektivförhållningssättet, det här forskarförhållningssättet som jag tror att är väldigt bra för att analysera sin verksamhet. Och kunna hitta egna strategier som fungerar där ni är. Lite lästips, den här boken som jag har pratat om, där finns allting skrivet. En annan bok som handlar om, som jag har varit med och skrivit, som handlar om lite mer allmänna förhållningssätt, om man är förtroendevald i en förening, kan ge lite tips. Om man vill lära sig mer om självbestämmande teorin så kan man läsa Behovsanpassat ledarskap av en person som heter Stefan Söderfjell, som är presenterat här på ett väldigt bra sätt. Men tack för att jag fick komma hit och prata, och jag hoppas att det kommer några guldkorn som ni har nytta av i er basketfamilj. Tack ska du ha. Ja, som sagt, jag och några kollegor lyssnade på Aron tidigare i höstas när du var här på Idrottens hus och pratade. Och vi sa att honom ska vi ha, sa vi, ungefär så. Och så bokade vi upp idag då. Och inte nog med det att vi blev nyfikna och inspirerade där, blev tillräckligt nyfiken för att skaffa boken. Och det kanske flera är. Och då undrar jag, vänder man sig till förlaget eller vill vi att de vänder sig via dig? Eller om nej, de får vända sig till förlaget eller vilken bokhandel som helst, vilken internetbokhandel som helst. Okay. För det här, vi har djupdykt lite grann i den här och som sagt var väl värt att ta till sig. För det här är applicerbart på alla möjliga nivåer i våran liksom ideella värld, så att säga. Så det tror jag är intressant. Vi drog lite över tiden, men det tyckte vi var värdefullt att göra. En enda fråga som jag vill slänga iväg, det är: kan en yttre motivation gå över till att bli en inre motivation? Så att man, alltså, törs man chansa på att man har den här yttre motivationen i någon sorts visshet om att det kan bli en inre motivation på sikt? Ja, precis. Det är så den här teorin, självinstängande teorin, är utvecklad. Det är det som är antagandet där, att man börjar ofta med en yttre motivation för att göra saker. Ni tänker ett barn som lär sig saker, ofta är det ju att man har en yttre motivation då, men sen den motivationen internaliseras sakta men säkert, om de här behoven blir tillfredsställda. Då kan den yttre motivationen bli en inre motivation, men då gäller det att behoven blir tillfredsställda. Om den inte blir det, så stannar man kvar i den yttre motivationen, och då jobbar man bara när chefen tittar. Precis.